Lektion 1. Säkra dina värdesaker. Hej Anna, har du hört talas om att använda ett värdeskåp för att förvara viktiga dokument och värdesaker? Ja, jag har funderat på att skaffa en. Hur fungerar det exakt? Så det är ett säkert lagringsalternativ hos en bank eller kreditförening. Du kan förvara saker som ditt pass, smycken eller andra värdesaker inlåsta. Det låter riktigt bekvämt. Hur mycket kostar det vanligtvis att hyra en? Avgifterna kan variera, men vanligtvis är det runt $30 till $100 per år beroende på lådans storlek. Det är inte så illa. Har du en själv? Jag har haft den i några år nu. Det ger mig sinnesfrid att veta att mina viktiga föremål är skyddade. Det är fantastiskt att höra. Jag tror jag ska fundera på att skaffa en själv. Tack för användbar information, John. När som helst. Säg till om du har några andra frågor när du konfigurerar det. Lektion 2. Uppskatta skönheten i naturen. Hej Anna, har du lagt märke till den otroliga skönheten runt omkring oss i naturen på sistone? Definitivt. De livfulla färgerna och de intrikata detaljerna är bara fascinerande. Absolut. Hur solljuset spelar på blommorna och träden är helt enkelt fantastiskt. Jag håller med. Det är häpnadsväckande hur moder natur skapar sådana hisnande sevärdheter. Definitivt. Och variationen är oändlig, från frodiga gröna skogar till dramatiska bergsvyer. Absolut. Det finns skönhet i även de minsta detaljerna, som de ömtåliga kronbladen på en vildblomma. Kunde inte hålla med mer. Det får dig verkligen att uppskatta det otroliga konstnärskapet i den naturliga världen. Lektion 3. Be om råd. God morgon Anna. Jag har en fråga till dig. Jag planerar resa och jag vet inte hur jag ska gå tillväga för att boka ett rum. Några tipsa. Det är en bra fråga, John. När jag ska boka hotell ser jag alltid till att läsa igenom recensioner från andra resenärer först. Det är en smart idé. Att få det förstahandsperspektivet är förmodligen väldigt användbart. Absolut. Jag rekommenderar också att du jämför priser på flera bokningssajter för att hitta det bästa erbjudandet. Bra samtal. Måste leta runt för att se till att jag får mest valuta för pengarna. Exakt. Och se till att ta hänsyn till viktiga faktorer som plats, bekvämligheter och hotellbetyg också. Förstår, det är alla viktiga saker att tänka på. Jag vill vara säker på att jag hittar den perfekta passformen. Definitivt. Att ta sig tid att göra din research i förväg kommer att löna sig i slutändan. Du kommer att sluta med ett fantastiskt hotell. Jag uppskattar att du delar med dig av alla dessa användbara tips, Anna. Jag känner mig mycket mer beredd att ta itu med bokningsprocessen nu. Jag är glad att jag kunde ge några användbara råd, John. Meddela mig om du har några andra frågor när du planerar din resa. Kommer att göra det, tack igen. Jag mår bra av att hitta ett fantastiskt hotellalternativ. Lektion 4. Hushållssysslor. Hej Anna, jag ville fråga dig om något. Hur ofta tycker du om att städa runt huset? Det är en bra fråga, John.
Jag försöker hålla mig på toppen av hushållssysslorna regelbundet. Spisen behöver en ordentlig skrubbning med några veckors mellanrum och jag ser till att rensa ur kylskåp och skåp någon gång i månaden ungefär. Aha, jag förstår. Det är en bra rutin att ha. Jag erkänner att jag inte alltid är den flitigaste när det kommer till städning. Jag kan relatera. Det är lätt att saker blir lite försummade, eller hur? Men att ta sig tid att städa kan göra sådan skillnad. Du har helt rätt. Jag borde nog vara mer proaktiv när det gäller det. Några tips på hur du håller dig motiverad? Ja, jag tycker att det hjälper mycket att avsätta dedikerad städtid varje vecka. Och jag försöker göra det roligt genom att spela lite musik eller poddar medan jag jobbar. Musikidén är bra. Det kan förvandla dig från en syssla till en mer njutbar aktivitet. Exakt. Och jag tycker också att dela upp det i mindre uppgifter gör att det känns mer hanterbart. Det är vettigt. Ta itu med ett rum eller område åt gången snarare än att försöka göra hela huset på en gång. Exakt. Allt handlar om att hitta en städrytm som fungerar för din livsstil och personlighet. Jag gillar det tillvägagångssättet. Jag måste ge det ett försök och se om jag kan bli bättre på att hålla koll på saker och ting. Jag är övertygad om att du kan göra det, John. Och kom ihåg, Rom byggdes inte på en dag. Små steg kan leda till stora framsteg. Krokka och banan. Okej, jag känner mig inspirerad att få ordning på mitt hus. Tack för hjälpsamma tips. Lektion 5. Konstnärliga ansträngningar. Hej Anna, jag har tänkt fråga, gillar du konst eller kreativa hobbyer? Du vet, jag tycker faktiskt om att pyssla med lite konst vid sidan av. Jag har velat experimentera mer med olika medier. Det är riktigt coolt. Vilken typ av konst har du utforskat? Nåväl, jag har målat en del med akryl, men jag är också väldigt nyfiken på att testa akvareller eller till och med kanske lite blandat material. Och hemixed media låter spännande. Vad fick dig att vilja utforska det? Jag är bara fascinerad av idén att kombinera olika material och texturer för att skapa något unikt. Och jag har sett några riktigt inspirerande exempel på nätet. Det är helt vettigt. Jag kan se tilltalandet av den typen av konstnärlig frihet. Exakt. Dessutom har jag en mängd slumpmässiga konsttillbehör, färger, markörer, färgpennor, som jag har varit ivrig att använda. Aha, jag förstår. Så du är lite av en kreativ hamstrare, va? Jag kan relatera till det. Haha, du fattade mig. Jag kanske har en liten samling konstförnödenheter som jag längtar efter att dyka in i. Ingen dom, herre Anna. Jag har själv velat ägna mig mer åt kreativa hobbyer. Åh, verkligen. Vilken typ av saker har du varit intresserad av? Tja, jag har alltid varit fascinerad av att skissa och klottra, men jag har aldrig ägnat mig åt det på allvar. Det är häftigt. Att skissa kan vara en sådan meditativ och givande praktik. Ja, jag skulle gärna ge det ett försök. Kanske kan du dela några av dina favorittekniker med mig. Absolut. Jag byter gärna tips och inspirerar varandra. Konst handlar trots allt om resan.
Jag älskar det perspektivet. Okej, låt oss göra det. Jag är exalterad över att få ta del av min inre artist. Underbar. Det här ska bli så roligt. Jag kan inte vänta på att se vad du skapar, John. Samma här, Anna. Tack för motivationen, jag känner mig redan inspirerad. Lektion 6. Morgonrutiner. God morgon, Anna. Har du haft en chans att träna på morgonen? Morgon, John. Nej, inte än. Jag brukar springa runt den här tiden, men jag fick lite sen start idag. Aha, jag förstår. Jag försöker prioritera mitt morgonträning, men jag vet att det kan vara svårt att få in det ibland. Definitivt. Allt handlar om att hitta den rytm som fungerar bäst för ditt schema och din livsstil. Absolut. För mig hjälper det att få den träningen i första hand att sätta tonen för resten av dagen. Jag kan relatera till det. Det är något med att börja dagen med lite fysisk aktivitet som bara ger dig energi. Exakt. Och det hjälper mig att känna mig mer fokuserad och produktiv när jag dyker in i arbetsdagen. Jag håller med. Det är otroligt hur stor skillnad det kan göra. Har du en favoritträningsrutin? Jag tycker verkligen om att ta en skön rask löprunda. Det rensar mitt huvud och får mitt blod att pumpa. Det är jättebra. Löpning är ett så enkelt men effektivt sätt att hålla sig aktiv. Definitivt. Och jag tycker att det är ett trevligt sätt att utforska området och få lite frisk luft. Jag älskar det. Ibland blandar jag ihop det och kör ett snabbt hitpass eller lite styrketräning. Och hitträning kan vara mördande, men så givande. Jag måste ge det ett försök. Absolut. Det är ett bra sätt att packa mycket intensitet på en kortare tid. Låter perfekt för de dagar då jag har ont om tid men ändå vill träna ordentligt. Exakt. Tja, jag borde nog ge mig ut och springa innan dagen försvinner. Bra samtal. Njut av träningen, Anna. Jag ska se till att få in min också. Låter bra, John. Ha en bra resten av dagen. Du också, Anna. Hörs senare. Lektion 7. Hälsosam arbetsplats. Hej Anna, jag vill få dina tankar om något. Vad tror du gör en hälsosam arbetsmiljö? Det är en bra fråga, John. Jag tror att det handlar om att hitta rätt balans mellan produktivitet och välbefinnande. Absolut. Det handlar inte bara om att få jobbet gjort utan att göra det på ett sätt som stödjer de anställdas hälsa och lycka. Exakt. Saker som att ha bekväma arbetsplatser, uppmuntra pauser och träning och främja öppen kommunikation är nyckeln. Jag kunde inte hålla med mer. Dessa små beröringar kan göra så stor skillnad i moral och engagemang. Definitivt. Och jag tror att det är avgörande att främja en kultur av ömsesidig respekt och stöd. Definitivt. Ingen ska känna att de bara är kuggar i en maskin utan snarare värderade medlemmar i teamet. Absolut. När människor känner sig genuint omhändertagna tenderar de att vara mer motiverade och investerade i sitt arbete.
Det är en bra poäng. Det handlar om att skapa en miljö där människor kan trivas, inte bara överleva. Exakt. Och fördelarna med det går utöver bara individuellt välbefinnande. Det kan leda till bättre produktivitet och resultat. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Så vad är några specifika sätt du tror att vi kan odla den typen av hälsosamma arbetsplats? Saker som att erbjuda friskvårdsaktiviteter, tillhandahålla ergonomiska möbler och uppmuntra öppen feedback är en bra början. Det är fantastiska idéer. Jag älskar tanken att göra anställdas välbefinnande till en verklig prioritet. Absolut. Det är en investering som ger utdelning på lång sikt, både för individen och organisationen som helhet. Definitivt. Okej, jag känner mig inspirerad att börja implementera några positiva förändringar här. Det är underbart, John. Jag är exalterad över att se vilken inverkan det kan ha på vårt lag. Jag också, Anna. Tack för den fantastiska chatten. Jag uppskattar verkligen dina insikter. Lektion 8. Mångfald spelar roll. Hej Anna, jag har funderat mycket på mångfald på arbetsplatsen på sistone. Vad är dina tankar om det? Det är ett väldigt viktigt ämne, John. Jag tror att mångfald är avgörande för att främja en levande, inkluderande arbetsmiljö. Jag håller helt med. Människor finns i alla olika former, storlekar och bakgrunder, och den mångfalden är det som gör oss starka. Absolut. Det handlar om att känna igen och hylla de unika perspektiv och upplevelser som varje person kommer med till bordet. Definitivt. Och det går längre än bara skillnader på ytan som ålder eller kön. Det handlar om att omfamna den djupare mångfalden av tankar, idéer och förhållningssätt. Exakt. När du har ett team med olika bakgrunder och tänkesätt leder det till mer kreativ problemlösning och innovativa lösningar. Jag älskar den punkten. Mångfald, gnistor, den där korspollineringen av idéer som verkligen kan ta saker till nästa nivå. Absolut. Och det är inte bara bra för verksamheten, det är det rätta att göra. Alla förtjänar att känna sig värderade och respekterade för den de är. Bra sagt, Anna. Inkludering och jämlikhet bör vara kärnan i varje hälsosam arbetsplatskultur. Definitivt. Det handlar om att se till att alla har lika möjligheter att bidra och växa, oavsett storlek, utseende eller andra faktorer. Jag håller med helhjärtat. Vi ska sträva efter att skapa en miljö där alla känner att de hör hemma. Exakt. Och det börjar med att vara proaktiv när det gäller saker som anställningsmetoder, utbildning och företagspolicier som främjar mångfald och inkludering. Definitivt. Det är en pågående process, men en som är så avgörande för att bygga en blomstrande rättvis organisation. Absolut. Jag är glad att vi ser det här öga mot öga, John. Det är ett ämne som ligger mig nära och varmt om hjärtat. Jag också, Anna. Jag är fast besluten att göra min del för att kämpa för mångfald och inkludering här. Det är det rätta att göra. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans vet jag att vi kan göra verklig skillnad i att odla en arbetsplats som fungerar för alla. Absolut. Okej, låt oss komma till det. Framtiden är just när vi omfamnar våra olikheter.
Lektion 9. Den digitala tidsåldern. Hej Anna, vad tycker du om hur internet och sociala medier har påverkat våra liv? Det är en riktigt intressant fråga, John. Jag skulle säga att onlinevärlden definitivt har gjort information och kommunikation mycket mer tillgänglig. Absolut. Det är häpnadsväckande hur mycket vi kan upptäcka och få kontakt med genom att klicka på en knapp. Definitivt. Sociala medier, i synnerhet, har verkligen revolutionerat hur vi håller oss informerade och interagerar med varandra. Totalt. Det har öppnat så många nya vägar för självuttryck, lärande och gemenskapsbyggande. Definitivt. Och den mängd information som finns tillgänglig online kan vara oerhört stärkande. Definitivt. Men jag antar att det också finns några potentiella nackdelar att överväga, eller hur? Absolut. Saker som spridningen av desinformation och påverkan på mental hälsa är giltiga farhågor. Absolut. Det handlar om att hitta den där sunda balansen och vara uppmärksam på hur vi engagerar oss med tekniken. Exakt. Vi måste se till att vi använder dessa verktyg på ett sätt som förbättrar våra liv, inte konsumerar dem. Definitivt. Det är helt klart ett nyanserat ämne. Men totalt sett då skulle du säga att fördelarna överväger nackdelarna? Det är en bra fråga. Jag skulle säga att det verkligen beror på hur vi närmar oss och använder det digitala landskapet. Intressant perspektiv. Vad menar du med det? Jag tror att tekniken i sig är neutral. Det är hur vi väljer att engagera oss i den som gör skillnaden. Jag förstår vad du menar. Allt handlar om att vara avsiktlig och att behålla balansen. Exakt. När den används med omtanke kan den digitala världen vara ett kraftfullt verktyg för lärande, anslutning och tillväxt. Jag gillar verkligen det sättet att se på det. Allt handlar om att hitta den där söta platsen och inte låta den styra oss. Absolut. Det är en färdighet som vi alla fortfarande lär oss, men en som är så viktig i denna moderna tid. Bra sagt, Anna. Jag är glad att vi kunde utforska detta ämne på ett genomtänkt sätt. Mycket att fundera på där. Absolut, John. Det digitala landskapet utvecklas ständigt, men att vara medveten i vårt tillvägagångssätt är nyckeln. Kunde inte hålla med mer. Jag känner mig inspirerad att vara mer avsiktlig med mina online-vanor. Tack för den fantastiska chatten. Lektion 10. Heroiska uppgörelser. Hej Anna, jag fångade den där aktionsfilmen du rekommenderade häromdagen. Shoutout-scenen var intensiv. Jag är så glad att du såg den, John. De bra killarna kom verkligen överst i den där, eller hur? Definitivt. Jag älskar när hjältarna segrar över de onda. Det är så tillfredsställande att se rättvisan segra. Absolut. Det är bara något med de där höga, adrenalindrivna uppgörelserna som verkligen får blodet att pumpa. Totalt. Sättet som de undvek kulor och överlistade brottslingarna, det var så spännande att se. Definitivt. Och specialeffekterna var förstklassiga, vilket gjorde att det kändes som att du var där mitt i händelsernas centrum. Absolut.
Jag satt på kanten av min stol hela tiden och undrade hur det hela skulle gå. Samma här. Den typen av ögonblick på kanten av stolen är anledningen till att jag älskar actionfilmer så mycket. Överens om. Det är bara något med den där känslan av oförutsägbarhet och höga insatser som gör det så fängslande. Definitivt. Och när de goda kommer ut i toppen är det bara så tillfredsställande. Man kan inte låta bli att heja fram dem. Totalt. Jag höll på med dem hela vägen. Det är alltid så mycket mer givande när hjältarna vinner. Absolut. Det är som en triumf av det goda över det onda, och det är alltid en kraftfull sak att bevittna. Bra sagt. Den typen av heroiska uppgörelser är bara så underhållande och inspirerande på ett sätt. Definitivt. De påminner oss om att även inför motgångar kan de rättfärdiga segrar genom mod och beslutsamhet. Exakt. Det är ett fantastiskt budskap och så spännande att se det spelas upp på den stora skärmen. Definitivt. Jag är glad att du gillade filmen, John. Heroiska actionsekvenser är alltid en höjdpunkt för mig. Samma här, Anna. Tack för rekommendationen. Jag ser redan fram emot vår nästa filmkväll. Låter perfekt. Jag är säker på att vi kommer att hitta en annan thriller som håller oss på tårna. Absolut. Kom igång med de heroiska uppgörelserna. Lektion 11. Spännande upptäckter. Hej Anna, jag hörde dig nämna något häromdagen om en intressant artikel du läste. Vill du dela? Absolut. Det var faktiskt ett riktigt fascinerande stycke om några nya arkeologiska upptäckter. Arkeologi, va? Det är min gränd. Vilken typ av upptäckter pratar vi om? Uppenbarligen har de avslöjat några nya bevis om de förrymda slavarnas resa på den underjordiska järnvägen. Det är verkligen övertygande. Jag är glad att forskare fortsätter att belysa den viktiga delen av historien. Definitivt. Artikeln gick in i detalj om hur slavarna var tvungna att resa på natten och gömma sig under dagen för att undvika upptäckt. Jag kan bara föreställa mig de svårigheter de måste ha utstått. Dåligt väder, brist på tak över huvudet och konstant rädsla för att bli gripen. Exakt. Artikeln väckte verkligen liv till den enorma tapperheten och uthålligheten hos de individer som kämpar för sin frihet. Det är otroligt. Jag är alltid varnad för styrkan och motståndskraften hos den mänskliga anden inför sådana motgångar. Absolut. Det är en kraftfull påminnelse om vikten av att bevara och lära av vår historia. Definitivt. Så var mer avslöjade artikeln om detaljerna i deras resa? Den talade om hur de var tvungna att hitta kreativa sätt att gömma sig under dagen, oavsett om det var i lador, källare eller andra hemliga platser. Fascinerande. Nivån på planering och samordning som det måste ha krävts för att utföra en sådan farlig flyktväg. Exakt. Artikeln betonade verkligen det rena modet och beslutsamheten hos dessa frihetssökande. Det är fantastiskt. Jag skulle gärna vilja
veta mer om dessa nya arkeologiska fynd om du har en chans att dela artikeln. Absolut, John. Jag ska se till att skicka det till dig. Jag tror att du skulle tycka att det verkligen är ögonöppnande och inspirerande. Underbart, tack Anna. Det här är den sortens historia som förtjänar att bli allmänt känd och hyllad. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en så viktig del av vårt gemensamma förflutna som förtjänar djupare utforskande. Nåväl, jag ser verkligen fram emot att dyka in i det här. Tack för den fantastiska rekommendationen. När som helst, John. Jag är alltid glad över att diskutera fascinerande nya upptäckter som dessa. Fantastisk. Okej, låt lärandet börja. Lektion 12. Det förflutnas svårigheter. Hej Anna, jag läste mer om de där upptäckterna av Underground Railroad som du nämnde häromdagen. Fascinerande grejer. Jag är så glad att du tyckte att det var intressant, John. Berättelserna om dessa förrymda slavar är verkligen inspirerande, men också hjärtskärande. Absolut. De svårigheter de fick utstå på sin resa till frihet är helt ofattbara. Definitivt. Artikeln belyste verkligen hur de var tvungna att resa i skydd av mörkret, alltid på flykt. Ja, och måste gömma sig vad de än kunde under dagen oavsett om det var en lada eller en källare. Det måste ha varit skrämmande. Definitivt. Och det dåliga vädret de hade att kämpa med, den ständiga rädslan för att bli gripen, det är bara magslitande att tänka på. Absolut. Styrkan och motståndskraften hos dessa individer är verkligen ödmjukande. Att riskera allt för en chans till frihet. Exakt. De var villiga att möta ofattbara faror och nöd bara för möjligheten till ett bättre liv. Det är otroligt, och jag är glad att forskare fortsätter att avslöja fler detaljer om deras förrädiska resor. Definitivt. Det är så viktigt att vi bevarar och delar dessa berättelser för att hedra de modiga själarnas uppoffringar. Absolut. Det är en avgörande del av vår kollektiva historia som förtjänar att bli allmänt känd och firas. Bra sagt, John. Dessa berättelser tjänar som en kraftfull påminnelse om den mänskliga förmågan till mod och beslutsamhet. Definitivt. Och de inspirerar oss att fortsätta kampen för rättvisa och rättvisa även inför till syns oöverstigliga odds. Exakt. De lärdomar vi kan dra av motståndskraften hos dessa förrymda slavar är verkligen ovärderliga. Absolut. Jag är verkligen tacksam över att ha lärt mig mer om detta viktiga kapitel i vår historia. Jag också, John. Det har varit ögonöppnande och ödmjukande. Dessa berättelser förtjänar att komma ihåg och hedras. Definitivt. Okej, jag känner mig inspirerad att dyka ännu djupare in i detta fascinerande ämne. Underbart, John. Jag är säker på att det finns så mycket mer vi kan avslöja och uppskatta om det förflutnas heroiska resor. Absolut. Ju mer vi lär oss desto mer kan vi sträva efter att bygga en mer rättvis värld. Lektion 13. Variation i livets krydda. Hej Anna, jag märkte att du hade med dig en ganska intressant lunch idag. Vad har du där? Det här. Det är bara en liten sak jag lagt ihop med lite av resterna i kylen.
Mycket variation. Trevligt, fint. Vilken typ av alternativ pratar vi om här? Nåväl, låt oss se. Jag har lite kalkon, lite skinka och några vegetariska alternativ som rostad paprika och santerade gröna. Åh, det låter läckert. Jag älskar hur du har blandat ihop det med olika proteiner och producerar. Definitivt. Jag försöker hålla ett bra utbud av hälsosamma val till hands så att jag enkelt kan sätta ihop en balanserad måltid. Det är ett riktigt smart tillvägagångssätt. Håller saker intressant och näringsrikt. Exakt. Jag tycker att med den typen av mångsidighet i kylen och skafferiet gör det så mycket lättare att äta gott. Jag kan tänka mig. Variation är nyckeln, särskilt när du försöker göra hälsosamma val konsekvent. Absolut. Det förhindrar att måltiden känns monoton eller restriktiv, vet du. Säkert. Att ha de olika smakerna och texturerna att välja mellan måste göra lunchen riktigt trevlig. Definitivt. Det gör att jag kan skräddarsy mina måltider efter mitt humör och aptit varje dag. Det är en bra poäng. Att kunna mixa och matcha gör att saker och ting känns fräscha och tillfredsställande. Definitivt. Och det är till hjälp för att se till att jag får i mig ett brett utbud av näringsämnen i min kost. Ja, bra samtal. Mångfald i dina matval är så viktigt för din allmänna hälsa och välbefinnande. Exakt. Jag försöker införliva en regnbåge av frukt och grönsaker tillsammans med magra proteiner och fullkorn. Låter som en vinnande formel. Jag blir hungrig bara jag tänker på alla dessa läckra alternativ. Haha, du är mer än välkommen att gå med mig på lunch när som helst, John. Jag delar gärna med mig. Jag kanske bara tar upp dig om det. Lite variation i min middagsmåltid kan vara precis vad jag behöver. Perfekt. Jag ser fram emot det. Variation är ju livets krydda. Ja, men till det Anna. Okej, jag är officiellt sugen på en välsmakande, väl avrundad lunch nu. Uppdraget fullbordat, alltså. Njut av resten av dagen, John. Du också, Anna. Kan inte vänta på vårt nästa utsökta matäventyr. Lektion 14. Överflöd av valmöjligheter. Vov Anna, den här mataffären har verkligen ett imponerande utbud av produkter, eller hur? Absolut. Jag älskar hur mycket variation de erbjuder. Det är fantastiskt att ha så många alternativ att välja mellan. Jag håller med. Det är nästan överväldigande om jag ska vara ärlig. Det finns bara så mycket att titta på. Jag vet vad du menar. Det kan vara lite skrämmande i början, men jag tycker det är spännande. Du har rätt, det är spännande. Det är som att vara barn i en godisaffär på ett sätt. Haha, precis. Med alla dessa val är jag säker på att vi kommer att kunna hitta exakt det vi behöver. Det är en bra poäng. Att ha denna typ av urval gör det definitivt lättare att få allt på vår lista. Definitivt. Och det är inte bara det väsentliga. Det finns så många specialiteter och gourmetartiklar också. Och jag märkte det. Det är som att de har alla typer av kryddor och snacks man kan tänka sig. Jag vet, det är imponerande.
Det tillgodoser verkligen alla typer av smaker och kostpreferenser. Absolut. Det är fantastiskt att de kan ta emot ett så brett utbud av kunder. Överens om. Det är så skönt att ha en matbutik som går ut över utbudet. Säkert det. Det här är definitivt en av de mer mångsidiga och välsorterade butikerna jag har varit i. Jag också. Det kommer att göra vår shoppingtur idag till ett sant nöje. Jag kunde inte hålla mig mer. Okej, låt oss dyka in och se vilka kulinariska underverk vi kan upptäcka. Lektion 15. Grundläggande budgetering. Hej Anna, jag hade en snabb fråga om kostnaden för den här resan. Råkar du veta hur mycket vi funderar på att spendera idag? Bra fråga. Jag skulle uppskatta cirka $300, ge eller ta, baserat på vår vanliga livsmedelsbudget. Okej, 300 förstår. Och när måste vi ha det betalt av? Förfallodatumet för denna månads maträkning är vanligtvis den 15, om jag minns rätt. Perfekt. Det ger oss ett par veckor på oss att se till att vi har allt täckt. Exakt. Det borde ge oss gott om tid att budgetera därefter och göra betalningen i tid. Bra, det är verkligen bra att veta. Jag vill se till att vi inte stöter på några problem med timmen. Definitivt. Det är alltid bra att vara proaktiv när det gäller att hantera vår ekonomi, särskilt för väsentligheter som matvaror. Absolut. Jag uppskattar att du ger dessa detaljer. Det hjälper mig att känna mig mer organiserad och förberedd. Självklart delar jag gärna med mig av den informationen. Att hålla koll på vår budget är viktigt för oss båda. Överens om. Okej, låt oss börja handla och hålla oss till målet på $300 ska vi. Låter bra. Jag är säker på att vi kan hitta allt vi behöver och hålla oss inom vår budget. Fantastisk. Visa vägen, Anna. Jag är precis bakom dig. Underbart. Låt oss göra det här. Jag är redo att maximera vår matinköpsresa. Fantastisk. Det här kommer att bli en smidig och lyckad utflykt. Jag kan bara känna det. Lektion 16. Beakvear banter. Hej Anna, jag kunde inte låta bli att lägga märke till din brors strandkläder badbyxor, va? Och ja, han älskar att hålla saker avslappnade och bekväma när han är på stranden. Det kan jag förstå. Fast jag måste säga att jag brukar vara lite mer uppklädd när jag går. Verkligen. Vad är ditt bästa strandkläder då? Jag är nyfiken på att höra om din stil. Jo, jag brukar välja en snygg kjol och en blus. Jag gillar att se lite mer sammansatt ut. Det är en fantastisk look. Jag förstår varför du föredrar det framför bara trunkar. Exakt. Jag gillar att känna mig polerad även när jag kopplar av i vattnet. Det kan jag uppskatta. Alla har sin egen komfortnivå och föredragna estetik. Absolut. Och det är roligt att se de olika sätt som folk väljer att klä sig för stranden. Definitivt. Det lägger till hela upplevelsen och atmosfären, enligt min mening.
Jag håller med dig. Dessutom är det ett bra sätt att uttrycka din personliga stil och preferenser. Helt. Det finns inget rätt eller fel sätt att strandkläder, så länge du känner dig säker. Bra sagt, Anna. Jag är glad att vi ser öga mot öga på detta avslappnade men eleganta strandmode. Jag också. Det har varit roligt att jämföra våra perspektiv på strandkläder. Definitivt. Jag tycker om dessa små diskussioner om våra olika smaker och vanor. Samma här. Det är alltid intressant att lära sig om varandras unika tillvägagångssätt. Överens om. Okej, ska vi gå ut och visa upp vår strandlok. Lektion 17. Styrka i enhet. Hej Anna, jag ville fråga dig, hur håller du dig så motiverad och produktiv även när arbetsbördan blir tung? Jo, John, jag tycker att ett starkt stödsystem gör stor skillnad. Jag litar mycket på människorna omkring mig. Det är en bra poäng. Det måste vara så värdefullt att ha det där nätverket av kollegor och vänner att luta sig mot. Definitivt. Jag vet att jag aldrig skulle kunna göra allt på egen hand. Det krävs verkligen en laginsats. Jag kan tänka mig. Ibland kan uppgifterna vara överväldigande, även för den mest hängivna arbetaren. Absolut. Det är därför jag ser till att be om hjälp när jag behöver det. Jag är inte rädd för att delegera eller samarbeta. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att försöka klara av allt ensam kan snabbt leda till utbrändhet. Exakt. Jag har lärt mig att det är okej att erkänna när jag känner mig tunn. Mina kollegor finns alltid där för att hjälpa till. Det är fantastiskt. Det är inspirerande att höra hur du har byggt upp det stödjande nätverket runt dig. Tack, John. Och jag uppmuntrar dig att göra detsamma. Vi behöver alla den där extra bosten ibland. Du vet, du har rätt. Jag brukar försöka hantera saker på egen hand, men jag kanske borde vara mer öppen för samarbete. Jag tror att det verkligen skulle gynna dig. Att tackla utmaningar tillsammans kan få dem att kännas så mycket mer hanterbara. Jag håller med. Okej, jag ska göra en medveten ansträngning för att nå ut mer och utnyttja styrkorna hos omgivningen. Det är underbart, John. Jag tvivlar inte på att du kommer att se en verklig skillnad i din produktivitet och övergripande välbefinnande. Jag uppskattar att du tar dig tid att dela ditt perspektiv. Det har verkligen motiverat mig att tänka om mitt förhållningssätt. Jag är så glad att höra det, John. Kom ihåg att vi alla är med i det här tillsammans. Tveka inte att ta del av stödet. Definitivt. Tack Anna. Här gäller att jobba smartare, inte hårdare. Lektion 18. Flyg bort till Galveston. Hej Anna, jag hörde att du planerar en resa till Galveston snart. Är det rätt? Ja, det stämmer. Jag ser verkligen fram emot det. Jag har hört så bra saker om staden. Det är fantastiskt. Jag har själv varit där några gånger och det är en underbar plats att besöka. Åh, bra. Har du några rekommendationer till mig när det gäller hur jag ska ta mig dit? Absolut. Det
det finns flera flygbolag som flyger direkt till Galvestons flygplatser, vilket är väldigt bekvämt. Underbart, det är bra att veta. Jag måste undersöka flygalternativ och tidtabeller. Definitivt. Och flygplatsen ligger ganska nära de största attraktionerna, så det är lätt att ta sig runt. Perfekt, det är verkligen användbar information. Jag vill vara säker på att jag planerar en effektiv och trevlig resa. Jag är säker på att du kommer att göra det. Galveston har så mycket att erbjuda: stränderna, det historiska distriktet av fisk och skaldjur. Det låter som en dröm. Jag kan inte vänta med att få uppleva allt själv. Några andra tips du kan dela med dig av? Låt mig tänka. Jag skulle rekommendera att packa lätta och bekväma kläder. Vädret brukar vara ganska behagligt. Bra samtal. Det ska jag definitivt ha i åtanke när jag börjar planera min garderob inför resan. Fantastiskt. Och glöm inte att räkna in lite tid för att bara koppla av och njuta av kustnära vibbar. Absolut, det är ett måste. Jag vill verkligen fördjupa mig i Galvestons livsstil. Jag tror att du kommer att älska det. Den har en så unik och charmig karaktär. Jag är säker på att jag kommer att göra det. Jag uppskattar att du delar med dig av dessa användbara tips, John. Det gör mig ännu mer exalterad inför den här resan. Jag är glad att jag kunde ge några användbara insikter. Njut av din tid i Galveston. Lektion 19. Ta vara på ögonblicket. Hej Anna, jag ville köra något av dig. Jag har tänkt på den där försäljningsplanen som vi diskuterade häromdagen. Utmärkt. Vad är dina tankar om det? Jag är glad över att höra ditt perspektiv. Så att jag tycker att det är en solid plan, men jag undrade om det kunde finnas ett sätt att genomföra den ännu mer effektivt. Intressant. Vad hade du i åtanke? Jag är alltid öppen för sätt vi kan optimera vår strategi. Jag tänkte att vi skulle kunna försöka öka försäljningssiffrorna på en ännu kortare tidsram. Jag förstår vad du menar. Det skulle vara ett bra sätt att nå våra mål ännu snabbare. Exakt. Jag känner att om vi verkligen lägger huvudena ihop kan vi komma på ett sätt att påskynda planen. Jag älskar den energin, John. Låt oss dyka in och se vad vi kan brainstorma för att få det att hända. Fantastiskt, jag är exalterad över att komma igång. Jag tror att vi med vår samlade expertis kan få till en riktig magi. Absolut. Det är den här typen av utmaningar jag trivs med. Jag är redo att satsa och se resultat. Fantastiskt. Okej, låt oss kartlägga detaljerna och börja sätta denna plan i verket. Låter bra. Jag har en fantastisk känsla för detta. Vi kommer absolut att krossa dessa försäljningsmål. Jag kunde inte hålla mig mer. Det här är vårt ögonblick att lysa annan. Låt oss ta tag i det. Ja, låt oss göra det. Jag är pigg och redo att utföra detta felfritt. Det är andan. Okej, låt oss komma till det. Jag kan inte vänta på att se vad vi kan uppnå. Lektion 20. Att omfamna mångfald. Hej Anna, jag ville prata med dig om något jag har reflekterat över på sistone.
Naturligtvis. Vad tänker du på? Jag är alltid glad att ge ett öra. Jag har funderat mycket på vikten av att omfamna mångfald både i vårt personliga liv och i vårt arbete. Det är ett underbart ämne att utforska. Jag håller helt med om att mångfald är ett så avgörande element. Absolut. Jag känner att det är något som verkligen kan berika våra erfarenheter och perspektiv. Jag kunde inte hålla med mer. När vi öppnar oss för olika bakgrunder och synpunkter kan det verkligen vara transformerande. Definitivt. Jag har upptäckt att det gör stor skillnad att närma sig situationer med ett öppet och nyfiket tänkesätt. Definitivt. Och det handlar inte bara om att tolerera mångfald, utan att aktivt fira och lära av den. Bra sagt. Jag tror för ofta att människor kan vara motståndskraftiga mot saker som är obekanta eller annorlunda. Du har så rätt. Men när vi möter den mångfalden med tro, mod, tålamod och tacksamhet kan fantastiska saker hända. Absolut. Det handlar om att inse att våra olikheter är det som gör oss starkare som kollektiv. Exakt. Det finns så mycket vi kan vinna genom att ta till oss de unika perspektiv och erfarenheter som andra tar till bordet. Kunde inte hålla med mer. Jag känner att detta är ett så viktigt tänkesätt att odla både professionellt och personligt. Jag håller med helhjärtat. Det är en resa, men en som är så givande och tillfredsställande. Bra sagt. Jag är tacksam över att ha haft det här samtalet med dig, Anna. Det har verkligen inspirerat mig. Det gör mig så glad att höra, John. Jag är glad att vi kunde reflektera över kraften i att omfamna mångfald tillsammans. Jag också. Här är till fortsatt tillväxt, förståelse och firandet av våra olikheter. Vackert sagt. Jag är spännande att se vart detta tänkesätt tar oss, både som individer och som ett team. Absolut. Framtiden är ljus när vi närmar oss den med öppna hjärtan och sinnen. Kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta den här dialogen. Det finns så mycket mer att utforska om detta ämne. Jag är med, Anna. Det här är bara början på ett riktigt meningsfullt samtal. Lektion 21. Namnspel. Hej Anna, jag har tänkt fråga, vad heter din hund nu igen? Min hund heter Luna. Hur är det med dig? Har du ett husdjur? Ja, det gör jag. Han heter Max. Han är en riktig energiknippa. Max låter som en rolig valp. Hur länge har du haft honom? Egentligen har jag haft Max i några år nu. Han har varit en bra följeslagare. Det är underbart. Jag har haft Luna i ungefär 1 år och hon har gett så mycket glädje i mitt liv. Jag kan tänka mig. Den villkorslösa kärleken till ett husdjur är verkligen speciell, eller hur? Absolut. Det är fantastiskt hur de bara kan förgylla din dag med sin närvaro. Definitivt. Max är alltid där för att hälsa på mig med den viftande svansen. Det är bäst. Jag kan relatera. Luna har den sötaste lilla barken som bara smälter mitt hjärta.
Och jag slår vad om. Husdjur har verkligen ett sätt att avmaska sig in i våra känslor, eller hur? Det gör de säkert. Jag vet inte vad jag skulle göra utan min lilla Luna nu. Samma här med Maxe. Han har blivit en så viktig del av mitt liv. Jag älskar det. Det är så bra att vi båda har dessa lurviga vänner att dela våra liv med. Överens om. Husdjur har verkligen ett sätt att berika våra upplevelser, eller hur? Absolut. Jag är glad att vi fick knyta an till våra älskade kamrater idag. Jag också, Anna. Att prata om våra husdjur har varit en riktig höjdpunkt på min dag. Lektion 22. Medvetna ögonblick. Hej Anna, jag ville fråga dig om något jag har märkt på sistone. Naturligtvis. Vad är det? Jag lånar gärna ett öra. Jag känner att jag har spenderat för mycket tid med att rulla tanklöst på min telefon även när jag egentligen inte behöver det. Ja, jag vet precis vad du menar. Jag har tagit mig själv med att göra exakt samma sak. Det är nästan som en reflex, eller hur? Vi sträcker oss automatiskt efter våra telefoner utan att ens tänka på det. Definitivt. Det har blivit en sådan vana, men det är inte alltid den bästa användningen av vår tid och uppmärksamhet. Exakt. Jag har försökt vara mer uppmärksam på när och hur jag använder min telefon, men det kan vara utmanande. Jag håller helt med. Det är en tuff vana att bryta, men det är så viktigt för vårt välmående. Absolut. Jag känner att det är något som många av oss kämpar med nu för tiden. Säkert. Jag har till och med märkt att det ibland kan påverka min produktivitet och fokus. Ja, det är stort för mig också. Jag kommer på mig själv att bli distraherad av aviseringar eller bara tanklös rullning. Jag hör dig. Det är så lätt att sugas in i den där digitala virveln, även när vi har viktiga saker att göra. Exakt. Jag tror att det är dags för oss båda att vara lite mer avsiktliga när det gäller vår telefonanvändning. Jag kunde inte hålla med mer. Vi måste hitta den balansen och se till att våra enheter inte styr våra liv. Definitivt. Några tips som du har funnit till hjälp för att stävja den tanklösa telefonvanan. Några saker har fungerat för mig. Att sätta min telefon i ett annat rum under fokuserad arbetstid, till exempel. Åh, det är bra. Det måste jag prova. Något annat då? Ställ också in specifika tider för att kolla sociala medier eller e-postmeddelanden, istället för att bara uppdatera hela tiden. Ja, det är väldigt vettigt. Att fastställa dessa gränser är nyckeln. Exakt. Det kräver lite disciplin, men det är så värt det att återta vår uppmärksamhet och närvaro. Jag är med dig och jag känner mig motiverad att göra några förändringar. Tack för bra tips, Anna. Lektion 23. Att tackla snäva tidslinjer. Hej Anna, jag vill återkomma till den där försäljningsplanen vi har arbetat med. Jag är lite orolig över tidslinjen. Jag förstår. Vad är dina tankar? Jag är öppen för att utforska sätt vi kan optimera planen.
Tja, jag är orolig för att vi kanske inte realistiskt kan nå målen inom den 2 veckors tidsram som vi först hade diskuterat. Jag kan förstå din oro där. Det är en ganska snäv tidslinje vi hade satt. Exakt. Jag är rädd att vi kan behöva justera planen för att ge oss lite mer andrum. Det är en rättvis poäng. Låt oss ta ett steg tillbaka och se vad vi kan göra för att göra det mer genomförbart. Låter bra. Jag brainstormar gärna några potentiella lösningar med dig. Absolut. Jag är övertygad om att vi kan hitta ett sätt att få det här att fungera om vi slår ihop huvudet. Jag uppskattar din positivitet, Anna. Okej, låt oss börja med att omvärdera de specifika målen och deadlines. Bra idé. Kanske kan vi sträcka ut tidslinjen lite utan att kompromissa med de övergripande målen. Exakt. Och kanske finns det områden där vi kan effektivisera eller optimera vissa processer. Definitivt. Jag är säker på att det finns möjligheter för oss att arbeta smartare, inte bara hårdare. Definitivt. Jag är sugen på att dyka in och se vad vi kan hitta på. Jag också, John. Det är den här typen av utmaningar jag verkligen gillar att ta mig an. Excellent. Okej, låt oss komma till det då. Jag mår bra av vår förmåga att hitta en hållbar lösning. Absolut. Med vår samlade expertis vet jag att vi kommer att hitta ett sätt att göra denna plan till en rungande framgång. Jag kunde inte hålla med mer. Okej, låt oss sätta igång, klockan tickar. Lektion 24. Budgetering briljans. God morgon, Anna. Jag ville diskutera budgeten för vårt kommande projekt. Har du några minuter på dig? Absolut, John. Jag går gärna igenom budgetdetaljerna med dig. Vad tänker du på? Jag försöker få en tydlig bild av exakt vilka resurser vi behöver och hur mycket de kommer att kosta. Bra, låt oss dyka in. Vilken typ av information letar du efter specifikt? Jag skulle älska att få en bättre uppfattning om de måste ha artiklar och deras tillhörande kostnader inom vår budget. Okej, förstår. Jag kan definitivt hjälpa dig att fastställa de väsentliga komponenterna och deras tillgänglighet. Fantastiskt. Och naturligtvis måste vi se till att allt överensstämmer med våra övergripande budgetrestriktioner. Exakt. Vi måste noggrant balansera våra behov och prioriteringar med de resurser vi har tillgängliga. Absolut. Så vad tror du skulle vara det bästa sättet att ta itu med detta? Låt mig tänka. Jag tror att det första steget skulle vara att göra en heltäckande lista över allt vi behöver. Bra idé. Det kommer att ge oss en solid grund att arbeta utifrån. Definitivt. Och sedan kan vi undersöka priser och tillgänglighet för varje artikel på listan. Okej, så vi kan bedöma vad som är genomförbart inom våra budgetparametrar. Exakt. På så sätt kan vi fatta välgrundade beslut om vår resursallokering. Underbar. Jag är verkligen sugen på att få reda på det här. Vad tycker du att våra nästa steg bör vara?
Jag skulle föreslå att vi avsätter lite tid för att gå igenom listan och knäppa siffrorna. Låter bra. Ska vi planera ett möte senare idag för att dyka in mer i detta? Ja, det funkar för mig. Jag är övertygad om att vi tillsammans kan komma fram till en solid budgeteringsplan. Fantastiskt. Jag uppskattar verkligen att du tog dig tid att gå igenom det här med mig, Anna. Naturligtvis, John. Jag är glad att vi kan samarbeta för att säkerställa att vi har de resurser vi behöver för att lyckas. Absolut. Okej, låt oss komma till det. Jag är spänd på att se vad vi kan åstadkomma. Lektion 25. Livslånga elever. Hej Anna, jag ville fråga dig, hur håller du dig motiverad att fortsätta lära dig och växa? Det är en bra fråga, John. Jag tycker att det är nyckeln att ständigt söka feedback och nya utmaningar. Det är väldigt vettigt. Det är lätt att bli självbelåten om man inte testar sig själv. Exakt. Jag försöker alltid identifiera områden där jag kan förbättra eller utöka mina kunskaper. Jag beundrar den drivkraften att fortsätta utvecklas. Har du några specifika strategier du använder? Jo, jag försöker vara riktigt öppen för konstruktiv kritik, både från kollegor och mentorer. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att ta emot feedback, även när det är tufft, det kan vara så värdefullt. Absolut. Och jag strävar efter att sätta inkrementella mål för mig själv, så jag gör stadiga framsteg. Jag älskar det. Att bryta ner saker i hanterbara steg verkar vara ett bra sätt att hålla sig motiverad. Definitivt. Det hjälper till att förhindra mig från att känna mig överväldigad eller nedstämd. Det är väldigt vettigt. Och hur hanterar du konflikter eller motgångar på vägen? Jag försöker vara positiv och se dem som möjligheter att lära och växa, snarare än som hinder. Det är ett så bra tänkesätt. Att upprätthålla den motståndskraften måste vara avgörande. Det är det. Och jag påminner mig alltid om att lite kamp är en del av processen. Kloka ord, Anna. Det är inspirerande att höra dig berätta om ditt förhållningssätt till kontinuerligt lärande. Tack, John. Det är något jag verkligen brinner för. Jag tror att vi aldrig ska sluta växa. Jag kunde inte hålla med mer. Du är ett fantastiskt exempel och jag uppskattar att du delar med dig av dina insikter. Jag är glad att livslångt lärande är så viktigt, och jag är glad att jag kunde ge ett användbart perspektiv. Definitivt. Det här har varit ett riktigt insiktsfullt samtal. Jag känner mig motiverad att anamma samma tankesätt. Det är underbart att höra, John. Jag är säker på att du kommer att göra fantastiska saker om du behåller den andan av nyfikenhet. Jag uppskattar uppmuntran. Här gäller det att vara nyfiken och aldrig sluta lära sig.